Idag i tanken att vi ska göra våra egna t-shirts. Vi har haft lite så här, vi har lite t-shirtsbrist hemma så, och vi tänker så här bara, man kan ju lägga in en egen bild och göra vad fan man vill på en t-shirt, så vi tänker bara ja, visst, vi kör liksom. Eller om ni inte vet det, så är Jonsson Photoshop mastern här på kontoret, så han kan ju i princip göra vad fan som helst på Photoshop. Det verkar som att Jonsson har förberett lite med lite mallar. Ja, jag har ju redan en, jag har redan en här som heter RMM utklippta gubbar, som är en skön bild jag brukar arbeta med här. Jag och Kalle har börjat öva på självförsvar. Mm. Kalle, hur tar man sig ur det här greppet? Det går inte. Right, nu är vi på väg till t-shirtstället. Och vi har våra tryck med oss. Här har vi Kalle har trycken. Så vi hoppas på att få ett par schyssta t-shirts. Det är ju i början på veckan, så det är jävligt skönt att ha en ny t-shirt att jobba med. Om ni undrar vart Kulan är idag, så har han blivit sjuk. Han har någon jävla influensa. Ja. Så det är bara vi tre den här veckan. Men vi är också sköna. Jonsson har klippt sig. Jag har officiellt kortast hår i RMM, tror jag. Det känns ovanligt. Det brukar vara Jonas som har den titeln. Ja, nu är vi framme vid t-shirt. T-shirt bar. Det är alltså en bar som man körde t-shirt. Låter slim. Jag tror vad gör är det här, ja, med det här slimmad frilla. Bra, man. Man, du kan inte bara göra så där. Bara dra upp den. Det är synd om Wille nu, han är sjuk så han får ingen t-shirt. Men jag har en liten överraskning till honom faktiskt. Ja. På min t-shirt. Nu har vi alltså varit på det här t-shirt-baren och skrivit ut våra tröjor. Och de kommer ni få se så fort vi kommer till kontoret. Så ni får vänta lite med det. Mm, nu ska vi till display och hämta brev som ni har skickat till oss. Så att de kommer vi också öppna med våra t-shirts på. Precis. Ja, säger ni om det. Så nu drar vi till display. Där igen. The one and only. Nej, han är aggressiv. Det går kameran för helvete. Vi har vår egna lilla så här brevhög här, där de lägger allt vi får. Det är i den här påsen. Wow. Det är magin. Det är mycket brev. Ja, det är mycket brev. Okej, nu är vi tillbaka på kontoret och vi har våra tröjor på oss. Under den här filten och bakom Jonsson som jag står här, så har vi på oss våra tröjor som vi har tryckt. Och vi börjar med Revila Jonsson. Noobs, och det är två grabbar på tröjan. Vad har du för motivering till det här motivet då? Nej, men jag valde att göra en tröja med Jonas Kalle på och skriva noobs, för att jag tycker de är en noobs. Årets kula 2004. Kulan vann ju, alltså årets kula 2004, så det är det min motivering liksom. 5 av 5 Jonas. Bara den här tröjan, den tycker jag är grym alltså. Ja, den är skön nu. Nej, men det är mina ansikten 5 gånger. Och det betyder alltså att den här tröjan får 5 av 5 Jonas. All right, då var det dags att öppna brev. Nu ska vi öppna er post som ni har skickat till oss. Knäckligt här alltså. Det är limmat. Riktigt jävla brev. Jävlar. Men det är en bild på kulan alltså. Inplastad. Ja, det är en bild på kulan. Nu är i och för sig inte han här, men... Men han blev glad ändå. Ja, han får se det här sen. Jag kan läsa lite av de här. Hej, jag heter Jakob. Jag är 11 år. Ni kommer säkert säga mitt namn fel. Men alla gör det. Var inte orolig. Jakob. Tjena Jakob. Jag tänker bara säga att er kanal är bäst. Tack så mycket. Jag njuter verkligen av alla videos. Jag bara skrattar och skrattar. Ni är verkligen värda att vinna årets humorkanal. Ja, det är, vill ni det så är det bara rösta. Jag röstar och röstar varje dag. Och jag är nya användare på Instagram. Jävlar. Ja, det är schysst. Det är kul att höra. Tack så mycket Jakob. En dime. En skittles också. Oh, det där Jonsson älskar de här. Jonsson älskar de här. Han är en godismästare. Och en ja. Och en ja. Som inte pajar bredvid liksom. Wow, här är en liten. Oh, vad är det där? Det är en flodhäst. Är det en flodhäst där? Ja. Det är en rosa flodhäst. Älskar era CSGO-videos. Gör mer tack.
CSGO-videosarna, de finns ju på Random Making Gaming om ni inte visste det. Det är ju våran sidokanal, där gamar vi lite ibland. Den hänger vi upp. Ja, fantastiskt fin. Den hängs upp med resten av. Och Elvira, vi gillar dig också. Alltid riva. Oh, det är någon påse här. Oh, jävlar, det här är någon sjuka. Pepparnallar. Ni är awesome. Pranka Jonsson med dessa. Pepparnallarna. Oh, okej, okay, vi får vara lite tillsammans. Vi kan göra det bredvid, men... Okej, okay, Jonsson sitter där inne nu. Vi måste vara tysta för jag ska pranka honom med de där pepparnallarna som... Vem var som skickade den? Hannes Nilsson här skickade pepparnallar som jag nu ska pranka Jonsson med. Jag kommer gå och sätta mig och planta kameran. Sen kommer Kalle in och fråga om han vill ha godis. Jag är lite skeptisk. Det kommer vara svårt att få honom att äta det, men vi får se om det går. Ska du ha en godis? Den här? Ska jag? Var de förseglade? Ja, den var den där. Nu ser jag det. Jag kan äta. Varför? De låg inne på en sån. Haribo grej. Det är massor. Vad har ni ätit? Varför smilar du för? Ja, jag har gått på det där. Nej. Har du en nalle eller inte? Jag stoppar in den. Vem? Det är nallar. Vem menar du? Jag menar, det känns som att någon har kissat på dem. Nej, vadå? Det är pepparnallar. Det är franknallar. Det var vad du skulle pranka nu. Är det där kameran? Hur vad hinklig han är! Jag var tvungen att garva. Jag var här! Vi lyckades göra ditt prank. Och det blev fan bra alltså. Let me burst, let me shine.